Och så, nu. Quack, quack, sa den ene paddan. Den här är Quack, quack, sa den andra paddan mig. Quack, quack, sa de båda paddorna tillsammans. Och ögonen rullade runt. Han sa ja då, hon sa nej då. De sa då så. Skål! Och sen ska gå lite snabbt. Nej, men kör resten. Nej, men vi kan köra lille med. Ja, den lille. Ja, men... Nu måste ni vara med. Den lille har en vinge. Den lille har 2 vinge. Den lille har en fot. Den lille